God morgon och välkommen till fredagsfrukost med Patriot Distillery, gott folk. Vi gjorde det, ett nytt år i banken och det är bara att fira. Jag misstänker nu att det lyser ut som en festlokal dagen efter ett raid på Goa och luktar ungefär lika gott som en varm turkisk pissoar idag efter allt julfirande. Men det är dags att börja om, svabba väggarna med tinner, svabba golven med ammoniak, kom in i matchen, för vi ska avsluta det här året stenhårt. Och hur ska vi göra det? Jo, på söndag är nämligen nyårsfirande och då ska vi stå under köksfläkten och röka gula bländ och dricka absintubo medan alla andra fontrattar står där ute och sippar på sin champagne. Så det vi gör är att vi tar en fyra absint, släpper ner i ölen, bojakassan, låt den här skumma upp, tar en sipp och firar in det nya året innan alla nyårslöften hoppar in med ett löften om ett bättre, hälsosammare liv. Jag vill tacka er för alla likes, allting i år. Skål och välkomna!